Husqvarna 535 IFR. En helt ny batteridriven röjsåg som Husqvarna säger ska vara en bra kombimaskin till kanske skogsägare. Det ska gå att röja klenare bestånd och det följer även med gräskit. Och det är ganska rejäla grejer som följer med faktiskt. Det är alltså, om vi börjar med röjet då, så kan vi säga att det är alltså en vanlig 200 mm skalet som passar på. Man byter ganska så lätt till trimmertråd. Och det är den lite större varianten. Den fungerar mycket bra på gräs kan man säga. Jag har testat en hel del som ni ser. Även treudden. Gräsklinga med ett unikt skydd. Fungerar också otroligt bra. Man byter relativt lätt emellan de här. Man måste byta skydden ihop med verktyget då. Men ja, några minuter med kombinyckeln så går det. Funkar ganska bra. Så vi kan avverka gräs direkt, så kan vi säga att det är en skitbra till. Det är inget snack om saken, men vi är ju Skogsforum. Vi fokuserar på skog. Därför är den här jäkligt intressant ur ett röjperspektiv i skogen. Där säger Husqvarna att den här ska motsvara en 35 kubiks bensinröjsåg. Vi säger att det gör den. Absolut. Det här är nya spännande grejer. Du har alltså ett varvtal på klingan på 8200. Jämför vi med 545 Autotune som kanske är den vanligaste allröjan från Husqvarna, så har den ett toppvarv på 8800. Någonstans runt 1,5 kilowatt har den här på axeln i effekt. En 545 har 2,2. Vi har testat i olika röjbestånd. Batteriet som är BLI 300, som är det största lösa batteriet som Husqvarna har och som de nu rekommenderar för den här sågen, håller minst en timma. Pratar vi ungskogsröjning i ganska medelhårt tempo, 1 timme och en kvart ungefär. Som ni kommer se i videon här så har vi filmat lite när vi varit ute och testat den här. Vi har kört den ganska så hårt. Den har funkat kanonbra. Den hamnar efter när det blir grövre eftersatt röj, som ni kommer se på några klipp här i filmen. Där hänger den inte med 545, men i ungskogsröjning, första röjning, plantröjning, inga problem. Troligtvis på grund av att den är lättare så är den till och med effektivare än en 545 i klen röjskog. Det är ganska anmärkningsvärt faktiskt. Eller? Några saker om batteri nu när det kommer. Det känns som att det här är nog den mest proffsiga hittills från Husqvarna när det gäller batterigrejer. Nu har de spottat upp sig rejält med den här. Det här är riktigt häftiga grejer alltså. Det är bra effekt i den här, det är bra klös i den här. Den håller för mycket. Den är IPX4-klassad, så det spelar ingen roll om det är vinter eller om det är regn. Den ska gå ändå. Fin balans i sågen.
Mycket fin balans eftersom man har batteriet och elmotorn här bak. Så får man en bra vikt i det. En bra balans. Vi har haft några teströjare som har fått säga sitt om sågen och överlag kan jag säga mycket gott betyg. En liten wow-upplevelse faktiskt med tanke på den är så, det är batteri, den är nätt, men det är tryck i grejerna. Det är bra drag. Nästa slag. En sak man måste se upp med den här sågen. Den har ju inget startsnöre. Den är alltid på kan man säga. Trycker man på här så är den igång. Och då är det direkt. Husqvarna har med sitt grepp här, skyddsgrepp, så har de en ny variant som troligtvis enligt standard måste vara så att man måste skjuta upp den. Upp och sen in. Det går inte att trycka ner den utan man måste upp med den och in. Men när man väl har gjort det så är det full fart direkt. Det här måste man faktiskt tänka på. Det här är skitviktigt. Vid filning, batteriur. Stäng av batteriur. Är man hemma så ska man nog förvara batteriet och sågen separat. Speciellt om man har barn. För den här varnar ju inte. Det är alltså 1,5 kilowatt på en livsfarlig röjklinga här direkt. Så det är viktigt att ha med sig. Fördelen med det är att man slipper starta den med snöre. Det går väldigt lätt allting. Det är bara att trycka igång och köra. Sågen har 3 effektlägen som man kan se här på den lilla displayen. Får du med? Här nere har man batteriet. Vad mycket det är kvar i det. Nu ser ni att nu är det fullt. Det är 4 gröna. Effektläget har man här uppe. Det är 3 tända nu. Det betyder att det är maxläget. Trycker jag här så kan jag skifta mellan lägena som ni ser det då. Och det kan man säga klen ungskogsröjning. Läge 1. Funkar jättebra. Blir det tuffare grejer så får man kanske gå upp på 2:an eller 3:an. Var det som när vi testade, när Henrik testade åt oss i ett eftersatt bestånd på skog på säg 6 meter uppåt. Då är det bara läge 3 som gäller. Det går inte annars. Ska man in i lite grövre röjbestånd med den här sågen, då måste man ändra lite arbetssättet.
man måste ta det lugnare när man kapar grovt, för annars så stoppar datorn här inne. Känner av att det blir för mycket och den stänger av. Den stänger inte av hela sågen, men den liksom drar av effekten till klingan och så får man ta omtag med gasen då. Tar man det försiktigt så går det bra. Men det som vi har sett i våra mätningar, som är väldigt subjektiva men som vi ändå kan stå för, det är att i grövre bestånd så är väl den här ungefär 20% mindre effektiv än vad en 545 är. Men det ska sägas att det är faktiskt ganska så bra jobbat av den här sågen. Med tanke på att du har ganska mycket mer effekt i 545. Husqvarna har pratat med om det här och de säger att ut på axeln på den här är det alltså cirkus 1,5 kW. Men det som skiljer det är att du har annan karaktäristik på elmotorns vridmoment jämfört med bensinmotorn. Och det är alltså till bensinmotorns nackdel. Så därför så har du effekten kanske är 1,5 kW, men det känns kanske som 1,8 kW. Priset har vi tagit upp en hel del på Skogsforum. Du kan läsa vår artikel om den här sågen om du klickar här nere. Vi har länk i beskrivningen. Definitivt ett fall framåt. Det är värt att läsa artikeln som vi har om testet på Skogsforum. Länken finns alltså här nere. Det kommer häftiga grejer. Så kan vi sammanfatta det som.